Jag har försökt att välja de verk som jag är mest nöjd med, som jag kan stå för. Samtidigt så har jag också försökt välja verk som kompletterar varandra på något vis, så att det blir bra konsertprogram, så att varje konsert ska fungera som en egen helhet också. Jag kallar ju symfoni nummer 3 för De Blanche et Marie, från Blanche och Marie. Och när jag såg den operan och hörde den musiken där den spelades i Umeå, så fick jag en känsla av att jag ville att den här musiken skulle leva vidare i en annan form också. Så därför så plockade jag ut några byggstenar ur den musiken och byggde upp ett nytt verk som då blev symfoni nummer 3 som nu utförs här. Jag heter Mats Larsson Gåthe. Välkomna till min tonsättarweekend i Konserthuset.